Rickard heter jag. Jag är produktchef för kroppsskydd här på CCM. Jag tänkte demonstrera lite egenskaperna i ett skyddsmaterial som vi använder som heter D3O. D3O använder vi i våra kroppsskydd, i våra handskar och i en serie av våra hjälmar. Om man ska jämföra D3O med ett traditionellt skyddsmaterial så har jag två stycken bitar här på bordet. Den ena är den traditionella, den svarta. Och den andra, den orangea, är då D3O. Jag har en metallkula. Så om man studsar metallkulan på ett traditionellt skyddsmaterial så har den mer en studsande effekt. Och släpper man den på D3O-plattan så har den mer en dämpande effekt. Fördelen här är ju då att självklart att fördela trycket för att minimera skador. Tittar man på själva råmaterialet i D3O så är egenskapen så att ju mer stress man sätter på materialet, desto mer drar materialet ihop sig. Alltså molekylerna i materialet drar ihop sig för att fördela smällen. Så om man tittar, om man drar väldigt långsamt i det här råmaterialet så händer det inte speciellt mycket. Det går att forma väldigt, väldigt lätt. Om jag däremot sätter stress på det så går det av. Så att det betyder alltså att molekylerna i det drar ihop sig ju mer stress vi sätter på materialet. Och jag kan även demonstrera genom att lägga det råmaterialet på min hand och använda den här metallklubban. Så ju mer stress jag sätter på den, desto mer drar molekylerna ihop sig, desto mer skyddar skyddet.